härligt. Ja, jag har min pojkvän. Jag har en liten valp. Det är också kärlek. Nej, men jag vet inte vad man ska säga. Jag är kär. Är det gemensam med hunden? Nej, det är faktiskt gemensam. Jag och mamma delat vårdnad. Så det är vårt lilla kärleksbarn. Jag och min mor. Men ja. Kär. Ja, nej, också ett förhållande med en kille. Det var ju fint.